När Södra länken öppnas för trafik år 2003 kommer cirka 60 000 fordon varje dygn att trafikera vägtunnlarna. Att föra ner trafiken i tunnlar skonar miljön ovan samtidigt som framkomligheten för trafikanterna förbättras. Förutom miljöhänsyn och framkomlighet är det ytterligare ett nyckelord som genomsyrar Södra länken-projektet. Säkerhet. –115 lyssnar. Kom igen. För att åstadkomma hög trafiksäkerhet har arkitekter, beteendevetare, säkerhetsexperter och andra specialister samarbetat i projektet. Säkerhetstänkandet kan lite förenklat delas in i två steg. Att förebygga och att skadebegränsa. Låt oss först ta en närmare titt på det förebyggande arbetet där de största och viktigaste insatserna kan göras. I Södra länken märks detta till exempel i tunnlarnas grundkonstruktion. En grundläggande säkerhet är ju att man aldrig möter en bil i tunneln. Utan vi har ju enkelriktade rör hela tiden. Så att man kan koncentrera sig på trafik som har samma flöde som man själv. Ja, vi har en mycket hög vägstandard med generösa utrymmen, bred vägbana och breda vägrenor, vilket höjer säkerheten markant. Vi har också en mycket god siktbarhet i tunnlarna med en belysning som tydligt följer väglinjen. Det gör att vi enkelt och säkert i god tid får information om vägens sträckning. Gestaltningen, alltså hur trafikanterna upplever tunnelmiljön, är ett annat område som har stor betydelse för säkerheten. Ja, våra utgångspunkter när vi har designat de här interiörerna i tunnelsystemet, det är ju att skapa en miljö där människor kan känna sig trygga och där det är behagligt att vistas som trafikant. Och förutom då det ljusa taket och de ljusa, klart definierade sidorna på vägrummet så har vi framförallt jobbat med ljuset som tillåter ett fullgott färgseende. Det ska alltså kännas naturligt att åka in i tunnelsystemet i Södra länken. För att det ska bli lättare att orientera sig i tunnlarna är även den konstnärliga gestaltningen en del i säkerhetstänkandet. Den konstnärliga utformningen används för att ge en tydlig identitet till de platser där trafikanterna måste göra ett val, till exempel vid på- och avfarter i tunnelsystemet. Stor vikt har också lagts vid att skapa god säkerhet i trafikmiljön med bland annat stötavvisande barriärelement. Förutom att vi har barriärelement längs våra vägsträckningar så har vi sökt tillskapa en sammanhållen och städad miljö med så få onödiga tillskott i den här miljön som möjligt. Det förebyggande säkerhetsarbetet bygger även på ett samspel mellan teknik och människa. Vägtrafikcentralen, VTC, är den enhet som ser till att detta samarbete fungerar i Södra länkens tunnelsystem. Vägtrafikcentralen är hjärtat i vårt säkerhetstänkande. På vägtrafikcentralen har vi operatörer som övervakar, upptäcker eventuella incidenter i tunnlarna och styr trafikanterna i händelse av att någonting inträffar för att förebygga en allvarligare olycka. Förutom att övervaka trafikanterna dygnet runt kan vägtrafikcentralen med hjälp av ett automatiskt varnings- och styrsystem även reglera trafikrytmen i tunnlarna. Systemet slår larm om det bildas köer. Och en anpassning av hastigheten sker med automatik på vissa sträckor för att få en så smidig trafikrytm som möjligt. Informationen till trafikanterna presenteras på omställningsbara vägvisningsskyltar. Om en trafikant drabbas av motorstopp kan vägassistans, som är en särskild serviceenhet underställd vägtrafikcentralen, snabbt trycka ut och hjälpa till. Vägassistans samarbetar även vid olyckor med räddningstjänsten och hjälper då till med bland annat utrymning och räddning.
Under senare år har trafiksäkerheten i vägtunnlar kommit i fokus, främst genom några dramatiska tunnelolyckor i Frankrike och Österrike. Men Södra länkens tunnlar skiljer sig på flera grundläggande sätt från dessa olyckstunnlar. Vi har gått igenom de här inträffade olyckorna och försökt analysera dem utifrån den information som finns tillgänglig och konstaterat att vårt säkerhetskoncept med två parallella tunnelrör där man alltid kan ta sig från det ena tunnelröret till det andra var hundrade upp till högst var 150 meter är en garanti för att de som blir utsatta för den här typen av olyckor på ett enkelt sätt och ett naturligt sätt via våra utrymningsvägar kan ta sig till säker plats. Om en olycka trots allt inträffar ska de tekniska installationerna och de omsorgsfullt genomarbetade räddningsrutinerna och åtgärdsplanerna göra att skadan begränsas. Och så här skulle en sån situation kunna se ut. Du, kan jag återkomma? Det ringer på annan telefon. Ja, okej. Okay. Bra, hej. Jag är snart ute och ser här. Sven-Åke, Vägtrafikcentralen. I Årstatunneln 22 inträffar just en trafikolycka och jag ser att det ryker ur bilen där. Då är det flerstationslarm till Södra länken och det är tunneln under Årsta, östlig riktning och bilbrand. 115 lyssnar, kom igen. Ja, Årstatunneln 22 då, trafikolycka. Årstatunneln 22, olyckan där. Nu har det börjat brinna ordentligt i den där bilen. Uffe, mask på, pose, koppar. Om en olycka inträffar är det viktigt att de skadebegränsande åtgärderna fungerar så effektivt som möjligt. Vid incidenter gör Vägtrafikcentralen en första bedömning av skadeläget. Vid olyckor av det här slaget kontaktar man enligt en inövad åtgärdsplan bland annat räddningstjänsten som skickar både brandbil och ambulans till olycksplatsen. Samtidigt startar brandventilationen med automatik för att driva brandröken i trafikens färdriktning. Belysningen tänds till full kapacitet och infarterna till tunneln stängs. Även trafiken i det angränsande tunnelröret stoppas för att räddningstjänsten snabbt ska kunna ta sig till olycksplatsen och för att underlätta själva utrymningen. De trafikanter som befinner sig bakom olycksbilen uppmanas på informationsskyltar att lämna tunneln via närmaste utrymningsväg som leder till det angränsande tunnelröret. Utrymningsvägarna fungerar som slussar och är indelade i tre sektioner där varje sektion kan förslutas av branddörrar för att skapa en säker miljö som är avskild från det brinnande tunnelröret. I dessa så kallade hjälprum finns en servicetelefon som trafikanter kan använda för att komma i kontakt med Vägtrafikcentralen och brandsläckningsutrustning för mindre bränder. Vid varje utrymningsväg finns även brandposter som förser räddningstjänsten med vatten. Elförsörjningen är indelad i sektioner. Ett elavbrott påverkar därför bara ett begränsat område i tunneln. De brandskyddade kablarna är ingjutna i betong under vägrenen. Om ett strömavbrott trots allt uppstår finns det reservkraftförsörjning som startas automatiskt. Avloppssystemet i tunnlarna är avpassat för att klara utsläpp av olika slag. Ja, trafikolyckan Årstatunneln 22. Rensat och klart. Full framkomlighet råder på platsen nu. Vägtrafikcentralen och räddningstjänsten kommer att ha ett nära samarbete i framtiden. Men räddningstjänsten har redan varit en viktig länk vid utformningen av både säkerhetstänkande och räddningsrutiner. Vår roll har ju till först
första del varit att hjälpa Vägverket att ta fram en tunnel som är säker, där det inte ska inträffa några olyckor. Och det är ju och vi jobbar fortfarande, och vi kommer jobba i framtiden tillsammans med att få detta till att bli ett så bra säkerhetssystem som möjligt, för att om det blir en olycka, att inga människor ska bli drabbade. De viktigaste delarna för säkerheten i Södra länkens tunnlar är: ingen mötande trafik, ljus och säker trafikmiljö, TV-övervakning dygnet runt, automatiska larm- och säkerhetssystem, tätt mellan utrymningsvägarna och en väl fungerande räddningsorganisation. Sammantaget gör detta Södra länken till ett mycket säkert tunnelsystem.